Titta. Vad är den här? Bästa gourmetmat. Cojones. Vad är det, cojones? Fårpunkulor. Fårpunkula? Ja. Fårpunkula? Du ska bjuda tjejer, fårpunkula. Fan. Den där, hör du, är afrodisiaka, du vet. Alltså, alltså man äter så här och då blodet börjar koka, min vän. Uh-huh. Och då blir, lovar jag, noche loca. Uh-huh. Tror de ska äta fårpunkula? Tjejerna blir galna, eld och lågor, jag lovar. Jag tror de ska bli rädd om du säger fårpunkula. Vad ska vi säga då? Vad ska du säga, Juan? Det, vad ska du säga? Det är fårpunkula. Jättesvårt.